Det du känner är aldrig fel. Det finns inga känslor som är fel. För att känna saker och ting är, det är mänskligt. Alla typer av känslor är normala. Det är hat och kärlek och allting däremellan. Så som ilska, avundsjuka, aggression, men också glädje, tacksamhet och hopp. Även känslan av kättja i en kyrka. Men också skamkänslan som kan ta form när man blivit påkommen med fingrarna i syltburken. Alla känslor som känns i kroppen är normala. Helt utan undantag. Handlingar däremot kan vara fel i den meningen att de går emot sånt som kärlek och fred och samhörighet. Men känslor är aldrig fel. Känslor ska därför aldrig förhindras, motas bort, förändras eller förskönas. Inte heller förnekas. Känslor ska bara förstås. Känslor kommer från tankar. Glada tankar ger glada känslor. Obehagliga tankar ger obehagliga känslor. Varken mer eller mindre. Tankar skapar känslor. Men tankar är just bara tankar. Ingenting annat än tankar. Vad som än tänks. Och tankar är aldrig fel. De bara är. Och detsamma gäller alltså känslor. Känslan som känns säger ingenting alls. Varken om den som känner eller om det som händer runt omkring. Känslan har bara ett enda budskap. Och det berättar för dig huruvida du är synkroniserad med verkligheten eller inte. Alltså om du har förlorat dig i tänkandet att du dagdrömmer. Eller om du har klarhet i sinnet att du vaknar till nuet. Ju starkare känslan är, desto mer tänkande pågår. Och desto längre ifrån den faktiska verkligheten, faktum, har du kommit. Och det gäller både känslor som vi vanligtvis benämner som positiva, men också känslor som vi betraktar som negativa. Att vara synkroniserad med nuet, själva realiteten, det som är. Det är att vara i balans med sig själv. Att egentligen inte känna någonting alls. Bara förnimma stillheten, harmonin, lugnet. Det är dock aldrig fel att känna saker och ting. Aldrig någonsin. Känslor är alltid rätt. De avslöjar sinnets klarhet. Bara det. Ingenting annat. Klarhetsgraden. En barometer på hur synkad man är med verkligheten alltså. Och verkligheten är alltid neutral. Såvida du inte börjar tänka kring den, då börjar den kännas mer eller mindre beroende på hur mycket tänkandet spinner loss och tar fart. Just bara det. Och det är mänskligt. Och jag gissar att du är människa. Så du känner saker och ting. Och det är friskt, oberoende av hur det känns. Jo. Yeah.